Tiden. Varmt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av It Sleep Reality Med mig, Christian Täljeblad Pankov Och med mig, Anna Pankova Täljeblad Nice, nice, nice. Hur mår du idag då? Vi kommer hit... Eh. Jag fråga hur du mår som så... Hur mår du idag? Jo det är så här. jag mår <laughs> ganska bra Nej men vi har faktiskt så att vi har lite haveri i studion idag Så att vi vet inte hur det här kommer gå Förhoppningsvis så klarar vi att göra avsnittet utan någon större haverier Men om det händer någonting, ja då vet ni varför vi har varit i Paris. Vi har varit i Paris, Game of Thrones, House of the Dragon. Um, vi har fått dela rum med skådespelarna liksom, oh. därifrån. Och inte en gång, två gånger. Mm. Och festat med dem. Mm. Men då vågade vi inte gå fram, utan vi bara gick förbi. <laughs> Nej Ja, yeah, det var så jävla roligt för att man, eh, jag, jag speedar fram lite grann man kan ju prata om det här, för det hände ju hur mycket som helst på den här Parisresan men, vi, när vi såg avsnittet så efter det så öppnade som liksom hela liksom scenen, alltså där duken bioduken var så drogs den upp och sen var det som en, ja men på den där scenen, för det är ju mm. en teater, så var ju hela festen då. Så vi var ju där och vi blev ju ganska fulla och vi drack ganska mycket, de stänger runt ett Ja, och vi, och vi var klara runt 22 med själva ah, första avsnittet ah. och då var det ju också fribar- mm. Och du fick dricka liksom vad fan du ville oh. egentligen. Um, och efter jag tror två timmar, eller en och en halv, så säger de Ginnen är slut, oh. vodkan är slut” Jävlar det var slut. Um, så det var bara kilen kvar och den gick vi på. Och champagnen. Yep. I alla fall i slutet så stod jag och Tom och pratade med en kille utanför det här så att jag vill bara säga det för det, det är så klockrent här, för jag tror ju verkligen att de hatar egentligen det här. Ja. Alltså alla, för hela grejen med det där, när jag säger de, menar casten. Jag tror att, alltså för vi var ju dels på en Q&A men sen under det här själva eventet när det är fest, så var jag också skådespelare där Närvarande, I alla fall, inte alla, men, men de jag, det var några jag såg. Där ja, det var några jag såg också. Absolut, jag tror inte alla som hon, hon Olivia Cook, Cook, hon var inte där. Hon var inte där. Nej, men man märkte på henne på Q&A att hon är den största introverten av hela gänget. Hon ja. hatade det. Mest av alla tror jag. Ja, men jag tror också det. Och eh, alltså, det här är också så här. jag älskar ju dem och jag älskar serien, jag älskar deras insatser. Mm. Ja, ja, jag gör verkligen det. Så det här kommer inte från en såhär, åh vad mycket hat. Men jag fick verkligen säga, när jag ser dem där på scenskådespelarna prata, jag får bara såhär, hatar ni ert jobb? Ja. Mm. Nej men alltså, jag tror, alltså till och med när de pratar, vissa pratar ju om, om deras roller och deras grejer som en inlevelse. Men jag tror vissa är så här. De tycker typ inte att det här är, det här är inte så balt Men jag tror att, fast är det inte heller, handlar det inte också om att så här de, ibland kan man ju tycka om det men man tycker att frågorna som ställs är liksom lite idiotiska. Ja, och de så att man får samma här, frågor hela tiden, 100%, dygnet rum. Och för 100%. det tänkte jag verkligen på att så här, och jag vill bara gå fram till att, ja men under den här festen så ser vi att golfspelarna, de, de blir ju, Folk står och pratar med dem hela tiden, för det, det är alltså nördiga influencerfans på den här Eller Nördiga vet jag inte vad man skulle jo, säga Jo men nördiga i Game of Thrones, aha, aha. kan jag bara tänka mig Vi alla, jag ser att alla vi som reste var ju nördar. Alltså vi gillar ju Game of Thrones Jo jo, jo. Alltså nördar är att man är intresserad av en grej väldigt mycket Okej okay. mm. det, det, det är det ordet till. Och då, då, när jag kommer ut så står Tom där och pratar med en utav författarna som skriver manus mm. Och jag ser bara såhär, både jag och Tom, jag ser när jag kommer fram till honom bara, alltså hur less han är mm. på att prata med Tom mm. Och jag börjar också bara, Tom bara, Tom drar in mig i samtalet bara, Här, det här, här har vi en författare, eller han, han är, he's a writer, börjar jag prata engelska mm. Och så bara ser han mig, och så jag bara, du vet vad jag gör, uh. jag börjar ställa frågor direkt Åh oh, nej Och han bara, och jag bara, who is the most, who's your favorite character? Mm. Och jag är ganska full, och han bara Kolla på mig bara, han bara, 'Do you mean who's most favorite character to write?' Och jag bara, uh. 'Yeah, yeah, yeah, sure, do that' Det var som att han bara, <laughs> 'Din fråga var värdelös, ja. jag kommer att ställa min fråga och så kommer jag svara på den' Exakt Och så svarar han på den, han är jätteartig och jättegullig och sen bara så börjar jag och de kommer med ännu fler frågor och så till slut han bara, tar upp mobilen och Sorry guys, så här, det är verkligen så här han har stått och svarat på såna här frågor hela kvällen, han ska ut, han vill hem Ja men han var ju artig, och, men jag, jag fattar ju Men varför, så, jag tror varför, att han skulle, varför, varför kände inte du och Tom av läget? Nej men jag kände nog av läget när han sa sorry guys så han skulle, okay. han skulle liksom ha, Jag tror att han låtsades att hans taxi var där. Ah. Eller så kanske han var ärlig och taxin var där. Men, och jag insåg också under hela den här tiden om för Men jag, Tom fattade inte läget? Jag tror, jag tror inte Tom fattade att han tyckte vi var jobbiga. Men grejen är att jag menar är att så här, lite grann så tror jag han tyckte det var jobbet men han vill inte ge sken av det för att han vet också att säga: men jag är fortfarande kvar här, jag måste fortfarande svara på de här frågorna. Men jag tror bara just att de får så mycket frågor av samma sak. För, för jag upplevde verkligen inte att någon var superentusiastisk. Nej. Men, och jag, och jag, och jag tror faktiskt att så här, jag klandrar inte heller dem, för mm. att jag tror att det är två helt olika saker att stå framför en kamera och skådespela och en annan sak alltså, vad att sen vara dig promota. själv och, ge, och svara på frågor om varför du ska spela hur du tänker, och promota liksom för hela programmet. För dem, för att ja. Det är så tråkigt för dem, det är ungefär det är ungefär som om någon skulle stå och fråga, ja men precis. Det är samma sak med artister, alltså, ja. så här, det är en sak att sitta och spela in musik och sjunga på scen och sen gå runt och prata om låtarna man har skrivit och hur man ja, har tänkt och hur man tänkt och hur man, så man, tänkt, fan, hur man kände. Ja, så här, så här, va, vilken, vi vilken stad är roligast att besöka? Ja. Man var. Herregud. Literally, ska vi börja prata om vad som är roligast, Sverige, Stockholm eller Danmark? Alltså, men, och, och jag, jag förlåter Va? ju dem för att de är så jävla bra skådespelare och de levererar ju serien, det, det är det enda egentligen kräver av dem. Mm. Men jag hade ändå trott att det var någon där som skulle vara så här, lite mer superentusiast alltså, så här, men det känns att, att det han... inte fanns något Men jag tror att han var ganska... Franklin... Vem ja, är han nu? Han brunetten, snygga brunetten Ja ah, alltså Fabien Fabien ah. Franklin, exakt Jag tror att han var mest han kändes... entusiastisk Oj nej, han, han tyckte jag kändes mest introvert av alla, han sa ju ingenting på igen Nej, jag, ty jag tyckte inte alls så. Men, och sen var han ju mest och, och ändå alltså, Minglar runt på festen. Ja, och, och hon från Max, sa att så alltså, han var riktigt taggad för kvällen. Aha. För att han kommer också från Paris. Jo. Så att han tyckte liksom det var kul att vara där då, Ja, ja, okay. ja men det gjorde han säkert. Ähm, men sen så fattar man ju alla andra, det är väl också så här, man bara, ja, det är väl inte, det är inte den enda staden och första staden ni ska vara på. Nej men och sen, nej men visst. Och sen så känner man ju själv sig. jag har ju själv haft folk som kommer fram till mig så att, inte för att jag är lika liksom känd som dem, men mm. under den tiden som det var mest för mig så var det såklart många frågor som ställdes om, alltså jag vet ju, jag fick ju svar på samma frågor hela, hela tiden Ja, men det är jag... väl samma frågor som kan komma än idag? Ja, men verkligen. Och jag tror att det är sjuka här, nu ska jag jämföra mig med de här skådespelarna Jag tror att jag känner mer, eller jag tror vi, jag tror influencers generellt känner ett större ansvar och quote on quote tvång att svara och vara trevlig på sådana här frågor än vad skådespelare gör. Så för klart. skådespelarna vet att det här är inte mitt jobb. Jag ska, bara, jag ska ju bara skådespela och att de har det som ett liksom att så att jag har inte signat upp på det här. Medan vi influencers, egentligen är det exakt samma sak för oss. Men, men vi Nej, har Nej, för att deras eller? jobb är ju att de, de, deras jobb är ju inte att de ska bli omtyckta av, som personer, alltså som det är sant. Fabienne. Nej. Det, det är inte det som är Nej, deras det är fan, jobb. de har ett hantverk, att de ska ja. spela en roll, ja, Och Sen, kan de bli, och sen ska de också bli omtyckta on set, alltså för att vara professionella och liksom så. Alltså det, som det, som det, ett vanligt arbete liksom. Exakt. Men inte av den stora, de behöver inte bli omtyckta, alltså Nej, det är fan sant. Du har rätt. Vi är ju mer beroende av en direkt connection med publiken. Ja. För, för så har jag nämligen alltid känt, alltså, jag, jag tror jag har kanske varit lite kort eller lite halv så här, mot någon som har kommit fram någon gång. Men då är det i så fall för att jag ofta har varit faktiskt upptagen, alltså mm. att jag är på väg alltså, då, mm. då kan jag inte. Det är ju många gånger jag har liksom fastnat med folk och offrat, alltså sidequestat. Ja men där de, här, alltså, där de känner att så här, nu tar Christian lite för mycket av min tid. Ja säkert, det har nog hänt jättemånga gånger och att jag är så här på ett otroligt sidequest. Just det. Eh, för att jag har alltid känt så här, en skuld till att så här, utan er, utan er, ja, ni som exakt. lyssnar, ni som kommer, är jag ingenting. Men jag tror inte skådespelarna känner så för fem jävla Nej, öre. Nej, för det handlar inte om dem. Nej. De är med där för att de är jävligt bra skådespelare. Ja, men det är kul att du säger sidequest, för det kommer verkligen från att vi låg ute i parken mm. och lyssnade på, ni vet som man gör när man är ute bland folk och sen så känner man för att typ så här, Börja tjuvlyssna på vad andra människor säger och pratar om. Mm. Och börja liksom måla upp en uppfattning om dem. Det gjorde vi. Och då var det en kille som sa så här, men jag gillar att göra mycket sidequests i livet. Jag kan bara börja snacka med random, följa med dem på en fest och bara, ah, göra en otrolig sidequest. Och jag bara, Christian det där är så där är mycket quests, så. du och jag också. Det var väldigt roligt uttryck också. Ja. Ett sidequest. Uh, det var inte en del av main storylinen direkt. Nej, men man ville ändå göra den för att ja, se vart den, den, var den leder. <laughs> uh, ja men och, och det, det, det var verkligen någonting jag tar med mig därifrån att hur... hur Sen tror jag det finns såna här, typ, jag känner typ Jennifer Lawrence, känns som att hon är världens typ, underbaraste människa. Ja. Hade hon varit där tror jag hon hade varit på ett annat sätt. Ja tror, men det är Jennifer Lawrence, alltså, det, det finns ingen typ som henne. Nej. Hon är också ett, så här, alltså, unik ja. i sitt sätt. Hon är ju ja. min absoluta favorit. Nej, men och Det tror jag också, det är just det att man tror, eller så här, jag tror att det är lätt att tro att skådespelare är sociala. Ja. Medan de är inte det. Eller jag har träffat så många skådespelare som är Men Jag tror skit... inte det är sådana där sammanhang. Nej men jag tycker generellt skådespelare inte är särskilt sociala. Nej. Alltså jag, det här är min samlade bedömning av alla jag har träffat. Att så här, <laughs> för mig var det liksom en är grej... du Ryding är social. Ja, ja, alltså när jag säger att de är inte är det så tror jag att så här, det finns såklart Men jag tror att sociala, det är ju fel ord för social kan man ju vara, man kan ju vara social fast man inte är jobbig Men menar så här, ja. när jag var ung och ville vara skådespelare <laughs> så var jag helt säker på att man, skådespelare var såhär överpratiga och överextroverta Vilket såhär, ju äldre jag blir ju mer jag träffar dem så inser jag bara att de flesta är jävligt inte så mm. De flesta är väldigt ångestfyllda och intro. Mm. Paris var väldigt kul, jag fick undra mig en väska också. Mm. Det var härligt tyckte jag. Mm. Vi var ju med förresten med Petter, Tom och Felicia Averklev. Och det var ju bara två nätter vi sov kvar, men det var väldigt, väldigt härligt. Och sen så var vi hemma igen. Och i helgen, vad har vi gjort i helgen? Har vi gjort någonting? Vi, Nej, jag Jo, det vi såg avtackningen av Zlatan. Just det, det, så, det kan man inte glömma. Det var ju väldigt uh, speciellt. Själva matchen var, var inte toppen. Nej, den var katastrofal. Men uh, att se Zlatan tackas av var toppen. Mm. Vi sa att det var, vi har ju aldrig sett honom spela. Nej. Vilket är lite sorgligt, men vi har ju i alla fall sett honom säga tack och hej. Faktiskt. <laughs> Stämmer. Men ska vi gå in i reality idag? Det kan vi göra. Mm. Vi har ju, jag vet inte om fall det är jag och Christian som är helt hjärndöda, högst roligt över det. Vi har ju inte hittat eller fått se, eller det har ju inte kommit upp för oss i alla fall på vår TV4-app, att man kan se det här After the Final Rose-snacket som de visade upp i sista avsnittet. Mm. Så det har vi inte fått se. Nej, jag har letat febrilt efter det. Om det är någon som kan berätta var det är så men jag fattar inte, jag trodde att det var ett killarna avslöjar allt episod, men det, jo, det, det, det stod ju att det var det sista så att jag vart chockad Men det ska ju vara en sån efter sista rosen, okay, heter, heter den ju Det är liksom en del av main-programmet eller ja, en del exakt. av eftersnacksprogrammet eller? Ja men det, jag vet inte hur Sverige gör det men äh, e egentligen ska så vi är vi nu om det ligger main men det kommer ju inte göra det. Men det vi vet i alla fall är ju såklart att de är tillsammans idag. De är TSM. Tesam, Härligt, kul. Jag tror, jag vet inte, jag såg på när hon var med i In med Björken så var liksom rubriken så såhär, gjorde slut med William. Okay. Så att, men jag klarade faktiskt inte av att lyssna på hela den intervjun. För att jag tycker att frågorna är lite konstiga ibland. Så att jag tror, att jag kanske får en poäng för att de är slut en gång ja, men, men är vi, ihop. Okay. Hoppas att jag får en poäng för det. Ja. För det är egentligen det hade jag bryr mig om. Ja, men jag fattar. Ja nej, men vi, det är ju jätteroligt. Jag är glad att de är ihop och jag hoppas att de kommer att, jag Fortsätt hoppas att det här blir hör. track record. Ja, vi hoppas det. Ja. På uh, reality spåret, jag ja, om jag minns rätt så kommer the challenge 4 eller 12 augusti. Okej, okay, det är typ ja, en två månader kvar. Ja, så att, uh, men det kommer vi titta på. Mm. Sen så uh, har ju idag faktiskt har Paradise Hotel släppt att han Kasper ska ju vara med igen. Göra revansch. Göra revansch. Yep. Det fick vi reda på när vi var ute och träffade honom. Ja, så att, och vi, och jag har fått hur mycket frågor som helst ifall vi kommer reagera nu på gamla nya Paradise Hotel Ja, men, ja det kommer vi göra Så vidare vi, vi får OK på det Ja Avvis vi, och För att vi hoppas ju verkligen att säsongen är kul ja. ja. Men det, det kommer det vara Eller hur? Yes, yes. Det måste vara det ja, ja. Alltså jag tror, att, jag tror att det är det gamla konceptet, det funkar, det, det är det man är van vid, det kan man alltid sitta och skoja lite kring och det är och, liksom undrumma. gamla deltagare så det känns ändå hemma ja. på något konstigt sätt ja. Sen var det länge sedan du och jag reagerade, jag undrar om vi fortfarande tycker att det är kul Men jag tror du och jag tycker det är kul att reagera Ja Men frågan är ifall ni tycker det är kul att vi reagerar Ja men det, det tror jag de tycker, alla våra, alltså alla på vår Youtube-kanal vill ju att vi ska göra det Ja men jag tror vi tycker det är kul när säsongen är bra Jo Alltså när man blir investerad och man känner att fan jag vill veta vad som händer nu. Ja. Och, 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 alltså så. Annars en, finns det inte så mycket att säga. Nej, exakt. Om, om, om det inte händer någonting. Nej, exakt. Eller om det bara liksom är saker som, alltså som gör att man inte blir investerad i själva personerna. För det, är så här, det kan ju hända saker Men man känner att så här, men jag bryr mig inte. Nej. För, för så det har det ju varit senaste tiden. Ja. Att så här, typ ibland med Bachelorette, varför jag skulle, vi aldrig skulle kunna reagera på det. Vi kan ju prata om det i efterhand för att Alltså så här, ja men gissa oss fram, nyansera alltihopa. Men att sitta och reagera, jag, alltså, jag tappar ju väldigt mycket fokus när man tittar på det. Ja. Så att, uh... Nej, men, och det som du säger, det går inte att veta innan, alltså för att eftersom att man spelar in det, re reaktionsgrej, ja vi ju live och vi gör det äkta, mm. så vi överdriver ju inte våra reaktioner och vi underdriver inte dem så att, allt handlar om vad det är för avsnitt, om Exakt. det inte är ett avsnitt så sitter jag och är bara tyst mm. och inte säger någonting ja. Kanske vi tittar på varandra och bara, alltså det här, jag är så ofokuserad nu. <laughs> ja. Det är därför jag tror folk har gillat våra reaktionsvideos, för när vi väl tycker det är bra så är det kul att titta på ja. och när vi inte tycker det är kul så är det inte kul så. Exakt, vad bra att så, vi styr. Så om vi tycker hållet. att det är tråkigt så blir det nog inget, men ja. Ja, ja, vi, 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 vi kommer göra det. Vi kommer göra vårt Sen så har jag börjat titta på The Perfect Match, säsong 3. Tycker faktiskt det är väldigt, väldigt kul, väldigt lätt, lättsamt och kul. Eh, tips till er som vill ha liksom, reality att se på. Det är en Netflix-realityserie eh, där det handlar om att du ska para sig ihop med din perfect match från andra reality-Netflix-serieprogram. Ja så det är gamla ansikten, väldigt kul. Sen så har jag också börjat även börja kolla på Love Is, uh, inte Love is Blind uh, Love Island, Love som Island. en av er faktiskt skrev till mig om. Som ville att vi skulle diskutera det, men jag tror det är skitsvårt för att man kan inte se det på ett legitimt sätt i Sverige. Och då tror jag det är så få som tittar på det. Mm. Um, men det är riktigt bra. Ja, det, det, jag har faktiskt sett lite grann på det också, jag tycker det verkar bra. Det är så jävla bra, det jag är, det är svårt med, med dem där, precis som du säger, för det går inte att få liksom en unison med, lys med, med lyssnarna Exakt Det är lite, lite svårt att följa dem Ja eh, Men jag hoppas ju att eh, de här nya PH och challenge kommer bli bra Så vi, vi håller tummarna tills yes. dess vad va, Ska vi gå på Chrilles fundering? Vi går på Chrilles ja, fundering vi det. det tycker jag låter bra. Okej, okay, lyssna på den här, den här är så jävla bra, jag är nöjd med den här Christians fundering Christians fundering Ehm, blabla, bla balabalabala bala. Fuck, jag hade den uppe nyss Här, kolla, smaka på den här då Skulle du hellre ha clownskor varje dag för resten av ditt liv? Eller ha en clownmössa, clownnäsa för resten av ditt liv? Ehh... Alltså jag, jag hade Fan valt clownnäsan alltså Clownskor! Har, alltså, har du sett hur stora de är? Ja men jag tror de flesta med det clownnäsa, jag tycker inte ja, det liksom Ja men tänk liksom. det var löjligt att gå runt med en clownnäsa Fast jag det är ändå lite så här: haha och vad tokig du är ja. clownskor är ju liksom nästan till läskigt Men tänk om de bara, kan du skärpa dig, ta det dig clownnäsan? Då blir det så här. nej Vilken <laughs> tråkig ja, de människa måste, ifall han säger Då måste jag på mig clownskor ja. ja, du är på en begravning, kommer med clownnäsa Ja men det eller clownskor jag tror fan att clownnäsan, tror att clownnäsan skulle, skulle uppskattas. stuckit Jag är inte på begravning, folk hade bara skärpt det ta det clownnäsan Nej jag tror det uppskattas mer för det är såhär, ah men du försöker lätta upp stämningen Medan fan liksom Fan vad jag hade blivit chockad om någon Kommer på begravning med en clownnäsa och någon men bara såhär, skor... vad bra att du försöker lätta upp! Men clownskor kommer ju liksom påverka alla andra, du kommer liksom komma åt dem, trampa på dem, alltså så här, det kommer ju vara mer omständigt för din omgivning Alltså hur, hur tänker du hur stora clownskor är? Stora? Alltså vi snackar liksom Ja! Alltså vi snackar en halv meter det. Ja. Fy fan Ja, jag känner de blir mer omständiga Nej alltså för, för mig omständiga. det, det är kanske enkelt, för, och tänk ja. att ta på dem de där clownskorna, clownnäsan ligger ju bara Ja, Men att du, ska dejta du kan ju ta någon... att gå i clownskor Jag tror att Ja <laughs> men det, ja <laughs> Ja uppenbarligen På clownfrågan, du vill gå vidare, det här uttråkar dig Du är på romantisk dejt, ny kille, du har gjort slut med mig, du ska ja. äntligen liksom få ligga ja. Han bara, snälla Anna, kan inte du bara ta av dig clownnäsan? <laughs> Nej jag tror han kommer tycka såhär, jag är liksom Jo men då säger du såhär, då måste du ta av clownskor, <laughs> och det vill jag inte Jag tror han kommer tycka jag är en skön tjej med clownnäsa Ja, alltså jag vet att jag hade tyckt det om jag typ alla, det. men jag, jag, jag tycker du överskattar mänskligheten. Jag tror de flesta tyckte man var helt psykstörd. Hemma hos oss, spontant så tänker jag på Hampus Hedström ja. när han sover under vårt matbord klockan 23. Eh, med solglasögon inomhus. Varför gjorde han det? Jag tror att vi hade druckit en hel del alkohol Bafan, Jag kommer inte ihåg det ens Jag har en video på det till och med alltså, Han ligger inte och sover, alltså är däckad? Nej men han liksom vilar, som jag tror han skulle ha sagt det Jaha, vad mm. konstigt, jag var nog inte i rummet Jo det var du nog uh, Okej, okay, jag, jag kommer <laughs> faktiskt inte ihåg det. Jag kanske sov där bredvid han. Ja. Uh, jag måste tänka på vad jag tycker att det var, och, och du tänker nu på där vi bor nu, du tänker mm. inte på någonting där hemma när du kommer, från alla dina hem? Jag Nej, tänker på, det... Oh, vad det som alltså, någon har gjort som alltså det här är så jävla weird för jag tycker typ inte folk kan göra konstiga grejer uh... Nej men det är därför det där typ så lite för ja. att folk brukar inte, alltså då lägger man sig på soffan ja. och sover Nej men verkligen <laughs> Ja oh, den här är en bra fråga för jag, det är svårt, jag, jag, jag är inte så jävla, så här. typ om någon kollar, typ, jag vet att Petter brukar vara ganska bra på att komma in och bara öppna kylskåpet och bara kolla Men på det. Men okay, det tycker jag inte är konstigt Jag tycker inte heller det är konstigt, alltså, jag tycker det är fullt, kind of, normalt, alltså jag blir bara glad när någon gör det, För att känna ja. såhär, nu känner du dig som hemma, då blir jag glad Exakt Så jag vet inte riktigt vad, alltså, det är inte så att någon har kommit in och lagt en skitkor. alltså det är inte såhär det finns ingenting jag kan tänka mig som så här. gud var opassande att göra som gäst Men det är inte opassande, men det kan ju också vara konstigt för jag menar det Hampus gjorde var inte heller opassande Men det var lite weird Man behöver, behöver inte ha någon negativ liksom klang på det Det kan Nej, jag Kan vara lite fastar. udda, att såhär gör alltså, så här, så här brukar man liksom inte göra Ja Nej äh, jag kommer inte på någon, fan jag kommer inte på någon, jag får, jag får återkomma till det ja. Satan, det var en kul fråga ehm. När var du senast ute i naturen och av vilken anledning? Senast jag var ute i naturen var väl igår. För att jag brukar ta en promenad dag. Ja, varje du räknar elljusspåret där som mm. naturen. Nej men vadå, det är väl en liten skogs skogsdel. Ja, en liten skogsdel ja. Det är en orienterings... Brukar ju folk vara som orienterar och springer där och klasser som samlas just för naturen. Ja, ja. snyggt. Uh, Vadå, skulle mig, du inte klassa det som natur? Jo, jag skulle nog göra det. Jag tror alltid att ja, vi som är uppvuxna och födda i naturen, vi skulle nog aldrig hänvisa just det där. Men det är, det är nog natur det där. Men vi skulle säga att så här, man, måste, man måste vara så långt in i skogen så att man inte ser eller hör någonting. Då är man, då är man i naturen. Det är också ingen som är så stolt över att vara så långt ute, mitt ute i ingenstans, som ni är. Mm. Av att liksom såhär, det här är natur, det här är inte natur. Man ja, okay. men det, det är liksom en liten skogsdunge alltså, Med en asfaltsväg. Det är liksom ingen. Men, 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 välkommen men, in till stan. Välkommen ja. till mänskligheten. ja eh, okay. Vilken är den... Men du då? Vad är eh, det och Oj, just det. Oh, fan, jag tror jag kanske en vecka sen och det var ju på samma ställe. Har du inte varit ute och rört på det sen dess? Alltså jag var i Frankrike och sen har jag varit... Men det var nej. i stan? Ja jag tror inte ja, jag har varit... Det var nog, det var nog förra veckan någon gång och det ja. var ju samma ställe för det är den enda skogen som annars, om jag inte får svara det Då har jag nog inte varit ute i naturen på... Alltså, ja, flera år säkert, alltså nej. Då Nej, men alltså, sen, senast man var ute i naturen, det är ju det jag menar, alltså, så här, om man inte ut naturen och grilla eller ut och tältar, så faktiskt ute och deltar i naturen Ja, det gjorde Som vi in... när vi var utomlands Ja men det kan du inte säga, det, det, det kan du inte säga Men att var, vara ute i havet och bada, det är ju också vara ute i naturen Ja, jag tänker mer att ute i naturen är att man är ute och faktiskt typ Gör något i naturen. Men alltså... är inte att du går ut i naturen och bada i havet? Nej. Det är väl på riktigt naturen? Nej, jag tycker det. Inte är det. bara för att du är norrlänning nej, och du nej, har liksom en nej. bild av att det ska vara en grön norrländsk skog med nej, en det... brasa. Det, då Att vara ute vid typ eh, vattenfall eller i havet, det är ja. väl också det mest naturliga vi har? Jo, men alltså att vara och, och var, var på, var bad i havet är inte att vara i naturen tycker jag Speciellt inte om det är turistigt Ja men, okej men, okay, ifall det inte är jätteturistiskt ifall du hittar ett ställe som är liksom väldigt så orört, ja, inte så mycket restauranger och så vidare det är lite alltså, naturligt, ja. lite, lite som man är ute liksom där, ja. Mm. ja Vilken är den viktigaste läxan du har lärt dig i livet? Tydligen att man inte har besökt naturen enligt en norrlänning. Um, viktigaste... Är du sur eller? Nej absolut inte. Nej, du verkar väldigt stött över den frågan. Nej jag skämtar med mm, okay. dig. Ja men bra. Men, för... men du verkar ha svårt att förstå. Nej nej nej. <laughs> Faktiskt inte. Um, det var, sa du, den... Den viktigaste läxan du lärt dig i livet. Den viktigaste läxan jag lärt mig i livet. Just Snow, you know nothing. Mm -hmm. Typ, fast till mig själv. är viktigaste läxan liksom jag har lärt mig i livet, det är att, att sträva efter att i alla lägen och i alla relationer och i alla avseenden ha så låga förväntningar på allt som möjligt. Då, då lever man utan tvekan ett lyckligt liv. Och det handlar inte om att man behöver låga låga förväntningar, jag har inte låga förväntningar på mig själv, men jag har det på i princip alla andra och försöker, äh, försöker i alla fall tänka på att såhär, förvänta inte dig det här, förvänta inte dig det här. Och på även saker och ting som sker. För oftast då så blir livet mycket roligare. För man blir oftast överraskad, för ibland när förväntningarna överträffas så blir man glad. Men om man går runt med höga förväntningar så tror jag att man ofta alltid blir besviken. Så att det är en av de viktigaste livslektionen jag har lärt mig. Ja men det var ju fint. Mm. Det viktigaste jag har lärt mig är att uh, inte tro att man vet saker. Jaha! För att ofta så vet man ingenting. Jaha, okej. Okay. Mm. Den gillar jag också. It's mm. Den är väldigt bra. Ja. Åh hörni, eh, vi, vi ska ta och ge oss nu. Stort tack för att ni har lyssnat och vi hörs igen nästa vecka. Tack så mycket, ha en underbar dag så hörs vi. Puss och kram, hejdå! Hejdå!